Hej och välkomna till Spelsnack på Skellefteå-travet. Idag ska vi försöka ta oss an en V5 till på tisdag kväll. Som ni alla har sett så är det ju ett galet bra sommarväder, vilket borde göra att vi till den här dagen som är Sleipner-dagen borde kunna få väldigt, väldigt mycket publik på publikplats, hoppas jag. Sleipner-klubben i Skellefteå är verkligen i topp av landets Sleipner-klubbar och en av de klubbar som gör absolut mest för sin bana, skulle jag tro. Nu när det är Sleipner-dagen så kommer det givetvis inte att gå någon förbi. Man bjuder på fika och man visar upp ett sto och ett föl. Sen håller man självklart en massa fina hederspriser till kallblodsloppen. Man har tecken till segrande hästägare. För er i publiken så kommer man även att hålla en tipspromenad som Sleipner håller i. Men framförallt vad som känns jätteroligt är att de har med sig ett fölsto med sitt lilla föl. Så ni som inte har sett föl och hästar på nära håll får verkligen chansen att komma och titta på det. Sen tycker jag då som aktiv här i Skellefteå att ni ska passa på när ni går den här tipsrundan att även bli medlemmar i Sleipner, för att då hjälper ni dem att göra bra saker för Skellefteå-travet. Men nu går vi över till V5 och kör igång med V5 avdelning 1. Då ska vi titta på V5-1. Jag har idag haft väldigt, väldigt svårt att hitta en bra spik. Så jag kommer faktiskt att göra ett spiklöst system. Vilket gör att jag kommer att måste gå kort i några avdelningar. Och jag börjar med att gå väldigt kort i avdelning 1. Där har jag, tycker jag mig se att det är två hästar som höjer sig över mängden. Och bör vara de två som gör upp det här. Mitt första tips går till hemmahästen nummer 4, Sorro Swing. Jag pratar med Jens Eriksson. Hästen har fått ta det lite lugnt efter att vara ute på V75 i Boden. Och sen gick han ut i Midsommarkransen i Skellefteå. Så att det är två ganska tuffa lopp med en veckas mellanrum som han gjorde väldigt bra. Och nu har hästen fått ta Jens lite grann och träna på i lugn och ro. Och Jens trodde han var redo för en väldigt bra prestation. Den andra hästen som jag vill ha med är en lite mer långväga gäst, det är Per Linderoth som kommer upp från Bergsåker med nummer 3 Star och Kickback. Den var ute senast i 125 000 kronors lopp på Dannero och gick en bra tid som 7a. Så de två tycker jag höjer sig lite grann i det här loppet, och eftersom jag inte har hittat någon spik så kommer jag med att nöja mig med de två på systemet. Här i V5-2 var jag faktiskt ganska nära att spika, men som jag sa i förra loppet så valde jag att inte ha någon spik i omgången. Den som var närmast till hands att spika var nummer 11, Julian Star. Hästen har gått jättebra för Ova Lindqvist som barfotatravare de två senaste starterna med en andra plats. Näst senast och en mycket, mycket imponerande seger i Lycksele sist. Så det är för mig den klara första hästen i loppet. Men som sagt, jag vill gärna gardera det här loppet lite grann. Jag vill ha med Hamilcar Boko som från ett perfekt första spår kan både leda kanske runt om. Men annars har vi ju som bekant Open Stretch här i Skellefteå, så att jag tror att den är mer långt fram. Den kommer med två raka segrar. Nummer 5, Paradis Dan Wern, har gjort det bra som 1 och 3 och kommer också med väldigt bra form. Hanna Olofssons nummer 7, Medias Little Toxic, började väldigt bra och var väl kanske lite sämre i Lycksele senast. Men jag tror att det var en tillfällighet, så den vill jag inte heller lämna. Stig Söderströms Eno Boko vet vi är en jättefin häst när den får fungera och vara fräsch, och jag hoppas att så är fallet, och i sådana fall är Jorma Särkeniva långt fram med den. Men som sagt, jag tar med 5 hästar på systemet här, och en tänkbar spik är nummer 11, Julian Star. Mm.
V5-3 är ett jättefint treåringslopp som är väldigt, väldigt svårt att lösa. Men jag kommer att stänga det på tre sträck eftersom jag kör ett spiklöst system. Klar första häst för mig är nummer 3, Crown Prince VV, som var riktigt, riktigt bra när den vann från ledningen på Dannero. Jag har tidigare tyckt att hästen har sett lite het och väldigt, väldigt framåt ut, men nu kunde Janne Norberg köra i ledningen och ja, hästen sprang och behärskade sig på ett väldigt bra sätt. Så för mig är nummer 3, Crown Prince VV, hästen att slå. Jag vill även ha med nummer 5, Abestyr, som jag vet att Roger Nilsson har väldigt, väldigt höga tankar om. Gjorde bort som megalopp senast i Skellefteå under midsommarhelgen, men jag tror att det var ett litet olycksfall i arbetet. Och den här hästen är väldigt, väldigt speedig och kan gå otroligt fort till slut. En annan häst som jag absolut inte vill spricka på V5 är nummer 11, Al's Raging Ace, som jag tycker har gjort det väldigt bra med 3 andra platser och var duktig även sist som 4 bakom spelfavoriten här i loppet, nummer 3, Crown Prince VV. Så att jag stänger det här loppet på 3 hästar. Klar första häst för mig är nummer 3 och jag garderar med nummer 5 och nummer 11. Så där i V5-4 var det dags för det första kallblodsloppet den här Sleipnerdagen på V5-spelet. Det är ett jättefint kallblodslopp som är öppet för alla hästar. Och vi hittar den som jag tror blir favorit på 20 meters tillägg, nämligen Gustav Anderssons fina Gulestorm, som har varit ute i ganska tuffa sällskap och gått väldigt fina tider. Så det blir min första häst här på V5-4. Även från samma tillägg startar nummer 11, Adrigo, verkar ha hittat en riktig, riktig superform igen. Han brukar alltid ha någon riktig formtopp varje år. Och nu är den här. Han var fantastiskt duktig när han vann Lars Mattssons minne i Lycksele. Och var även duktig här i Skellefteå senast i ett montelopp. Av hästarna som står start vill jag främst varna för Christian Månssons nummer 9, Brödsjöodin. Jag pratade med Krille och han tror att hästen är väldigt, väldigt gynnad av att det är 1640 meter. Däremot var han väldigt besviken att han har fått bakspår och hästen är väldigt startsnabb. Och det gör ju att tilläggshästarna är ju i kapp honom ganska snabbt här om han har otur, istället för att han skulle sitta 20-30 meter före Adrigo och Gulestorm. En annan häst som har tänt till lite grann efter tränarbyte och på ålderns höst är nummer 5, Rotejon, som har gjort det väldigt bra i ny regi dock utan att få vinna. Men det är inte alldeles otroligt att den är med och hackar väldigt långt fram här. En storskräll i loppet som jag också kommer att ta med är Susanna Grans nummer 2, Scanejo. Jag tycker att den här hästen är mycket bättre än vad den har fått visa på slutet här. Det har varit lite galopper och lite strul känns det som, men den här hästen tror jag besitter en betydligt högre kapacitet än vad den har visat. Så 5 hästar blir det på mitt system här och första hästen nummer 13, Gulestorm. I V5-avslutningen går jag på en hemmahäst som första häst och det är Jessica Nilssons 9, Gail Belinga, som jag tycker har gjort 2 superbra lopp för Jessica sen hästen kom upp till Skellefteå. Senast i Skellefteå tror jag inte att hästen riktigt fattade vad han skulle göra när han fick fritt på open stretch, men var ändå målfotoslagen som 2. Jag pratade med Christian Månsson också och han hade inte, som jag förstod det, ryckt propparna då, utan trodde att han hade vunnit både om han hade ryckt propparna och om han hade fått rycka i högertömmen och gå utåt i banan istället för ner på det ganska korta open stretch spåret. Så klar första häst för mig genom 9, Gail Belinga. Bakom honom så vill jag ha med en finsk gäst som jag tycker är mycket bättre än vad de har fått visa i år. Det är nummer 13, Vane Savolauli och Tapio Kajala. Den här hästen gick fantastiskt under fjolåret och tjänade över 200 000, men har väl inte riktigt lyckats
lika bra i år. Men han brukar vara starta rätt mycket i Boden. Men när han åker ändå till Skellefteå så tror jag att det är i ganska angeläget ärende. Och det är en mycket, mycket bra häst. Sen har vi en häst som överraskar framförallt kanske sin ägare Lasse Olofsson, nummer 11, Suleman OK. Det här är ingen häst som Lasse höll så väldigt högt inför fjolåret, men den vann 5 lopp under fjolåret och har vunnit 3 lopp av 10 i år, så det är en absolut en segerkandidat här. Från framspår tycker jag även att ni bör ta med Robert Dunders nummer 1, Verity Show. Det är en fin Maradja Wallach som har vunnit ett lopp, men känslan är att den inom en snar framtid kommer att vinna något mer lopp. Så att här nöjer vi oss med dem. Nummer 1, 9, 11 och 13. För er som vill sträcka på lite mer så är det väl kanske främst nummer 10, Bear Briar, som alla vet är en jättebra häst. Men jag nöjer mig med de sträcken som jag har nämnt.